Nice. What is going on? What are you doing in my swamp? What are you doing in my swamp? What are you doing in my swamp? Again. Ja. What are you doing in my swamp? I'm eating chicken. Why are you eating chicken in my swamp? Guys, I love chicken. Why are you a chicken in my swamp? Because I love chicken. He a chicken lover, he's a chicken lover, he should love chicken, spit them chicken wings. We should chicken each other's mothers, chicken each other, chicken.
are you? Okay. Mokai. Maokai? Mokai. Okay. Maokai. Yeah, I was rolling with them niggas, you know, when I was younger, but I'm over that shit right now. Yeah, I don't do that shit anymore. No, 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 it's not good for you. Good progress. Do one cycle here. One cold cycle. We can do one more. You must got a bottle. Why? Why it is hurting like balls? Ooh, det här är bra. Nu behöver vi bara få en jävla shrine effekt. Så vi kan spela spelet. Nice.
Jag får inte det jag vill ha. Vi kan rippa hela den här riften. Min enda way att klara den här riften är den. Du kanske inte får det du vill ha, men du kanske får det du behöver. Har du på den låten, Abbe, kör den wave after wave, wave after wave, slowly drifting, drifting in delta, slowly drifting. Away, wave after wave, slowly drifting. Drifting away, wave after wave, wave after wave. No, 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 wave after wave, wave after wave. Får jag en fucking channeling? Nu är det ju GG. Sjukt om jag klarar den här. Vi måste fokusera på eliten och bra. Kan gå då om vi är duktiga på spelet. En elit gång. Här skulle man haft en känning. Men vi gör detta nu på under 4 minuter. Det här kan nog gå. Var är den eliten? Jag måste fokusera dem. Där. Oh my god, vilken comeback. De ledde med 300 poäng.
Och nu leder vi med 25 poäng. Ficka. Det är ändå sjukt. Yes! Såg du det, Rundis? Nej, du kollar inte ens. Du kollar inte ens, Rundis. Du kollar inte ens. Men who the fuck cares? I don't give a fuck. Bara valla kall. Jävlar, vilken storm jag hade ute nu, Nis. Jag tror det blir sjukt på typ en sekund när jag är där ute.